dag ska kojgubben fiska, fiska och så kanske fiska. Vi får se. Det mest troliga blir att jag fiskar. Ja, så får det bli. Tror det alla. Om jag har tid idag så kanske jag fiskar lite också. Vi får se. Nej, nu jävlar kör. Ja, kojgubben firar då tvåårsjubileum med en abborre på 22 centimeter. På meter. Fina fisken! Ja, så var det ju även meningen att jag skulle kasta idag, men det sket sig ju. För jag hade ju inga tafsar här ute, så jag kunde inte byta rulle och slänga på ny tafs och sådär. Så har det ett lager hemma. Det får vi ta med nästa gång. Så idag får jag nöja mig med lite mete. Det är ganska skönt det med. De tar tillbaka i skogen igen efter allt jävla regnande och sådär. Så maskar finns det nu. Det är fan bara kryllar av dem. Det kan ut och leta och smaska på om ni tycker det är roligt. Och så blev det en mört på cirka 17 centimeter. Mörtar får jag inte så ofta, så det är nästan att det är roligt att få en mört också. Nästan alltså. Ja, är fisk det med? Ja, vi måste ju ha lite bilder när Hasse var på besök här uppe i luftrummet också. Det kanske ni märkte för ett tag sedan. Det var lite oväsen uppe i himlavalvet och sådär. Så här såg det ut hos mig ungefär. Ja, som ni kanske har hört så var det inbrott i min koja för ett tag sedan och idag då den 11 augusti så firar jag 2 år här ute på det här stället. Så det blir inget firande idag, jag är inte riktigt på humör efter det här jävla inbrottet sådär. Så att det enda vi får göra idag är att fiska lite grann och ja, skrika åt alla dumma jävla tjuvar och sånt där jävla pack. Bara slänga ner mig i jordkällar och kasta nyckeln. Usch! Om ni ser en politiker eller liknande ute, då ska man göra så här. Krossar de under foten bara som de små jäkla skalbaggar de är. Henny, nu blir det snabbt.
snart att dra sig hemåt och käka lite mat och hälla i sig lite alkohol. Så man står ut den här jävla förljugna skräpvärlden med alla idiotiska människor överallt. Usch, usch, usch. Ja då!